tecknesättens ordningsföljd. Det här är gammalt och bekant det mesta av det. Du vet säkert att man allra sist gör addition och subtraktion. Och att allra först gör man parenteser ifall det finns. Men nu har vi ju ett nytt räknesätt, potenser. Hur kommer det in jämfört med multiplikationen som ju hänger ihop med division? Och då ska vi komma ihåg det här att exponenten i en potens, den når ju bara det som den hänger på. Och det betyder att om det är en hel multiplikation så inte når den här exponenten det andra talet där, den andra faktorn, om inte finns en parentes. Så man gör potenser före och sen gör man multiplikation och division. På engelska har de en sån här minnesregel. Istället för potenser talar de om exponenter. Och då blir det PEMDAS. Och de hade minnesordet PEMDAS. Om det är till hjälp så kan man lägga det på minne. Vi tar några exempel. 5 minus 4 plus 7. Här finns både subtraktion och addition. Och i princip heter det att man ska göra från vänster till höger. Men nu när vi har gått igenom också negativa tal. Så om vi här ser det där minus 4 som talet minus 4. Så spelar det ingen roll i vilken ordning man räknar. Man kan räkna 5 minus 4 är 1 och 1 plus 7 är 8. Men man skulle också kunna räkna 5 plus 7 är 12 och 12 minus 4 är 8. Så bara man kommer ihåg är noga med vilket av talen som har minus. Så kan man nog räkna i vilken ordning man vill. Här har vi en både multiplikation och division. Och här lönar det sig faktiskt att vara noga med från vänster till höger. 3 gånger 8 är 24 och 24 dividerat med 4 blir 6. Just den här gången skulle det fungera att räkna divisionen före. 8 dividerat med 4 blir ju 2 och 3 gånger 2 blir 6. Men skulle divisionen stå först så skulle det där bli helt tokigt. Så för att vara på säkra sidan med multiplikation och division räkna faktiskt från vänster till höger. 8 minus 3 gånger 2. Här ska man ju ta multiplikationen först. 3 gånger 2 blir 6 och 8 minus 6 ger 2. Om man vill ta subtraktionen först, då har man en parentes där. Parentes runt 8 minus 3. Då räknar man det före och får 5 gånger 2 som blir 10. Så tar vi ett riktigt långt uttryck. Här gäller det att vara noga. Vi har en parentes, så vi ska börja med den. Inne i parentesen finns flera räknesätt. Så inne i parentesen gäller de räknesättens ordningsföljd i sig. Så vi ska göra multiplikationen för det. Vi ska först räkna 7 gånger 2 där i parentesen. Så det kan löna sig att skriva allting en gång till där vi har räknat ut att 7 gånger 2 blir 14. Och allt annat står lika. Sen räknar vi vad det blir i parentesen. 18 minus 14 blir 4. Sen är det. Nu har vi gjort parentesen färdig. Då blir det potensen. 3 i kvadrat. Vi får 6 plus 4 gånger 9. Minus 42 dividerat med 6. Och nu gör vi multiplikationen och divisionen. De är ju helt separata uträkningar där, de har inte med varandra att göra, så det är inte på det viset något problem. 4 gånger 9 blir 36 och 42 dividerat med 6 blir 7. Och nu är det bara att räkna i vilken ordning man vill så får man den här 35.
Själv skulle jag gärna räkna kanske att 6 minus 7 blir minus 1. När det är två tal som är så nära varandra i värde som 6 och 7 så kan det vara liksom lättast att räkna på det viset. Och då får man sen 36 minus 1 som är lätt att räkna. Parenteserna är ju det här som man räknar först. Men det är bra att komma ihåg att det finns andra skrivsätt som håller ihop en uträkning på samma sätt som parentesen. Till exempel om man skriver division med ett sånt här bråkstreck, som jag tycker är det bästa sättet. Då är det ju helt tydligt att det är hela 5 plus 13 som ska divideras med 9. Och vi räknar 5 plus 13 först, fast där inte finns någon parentes. 18 delat med 9 blir 2. Skriver vi det här allt på samma rad, antingen med kolon eller med snedstreck. Här har jag exempel med snedstreck. Då måste vi ha den där parentesen där. Och då ser man att det faktiskt handlar om den där parentesen som ska räknas först.